Mona, äntligen kan jag kalla dig min fru på riktigt. Jag lovar att för evigt älska dig, stötta dig och alltid finnas där för dig oavsett vad. Jag har allt i mitt liv så länge jag har dig vid min sida. Jag älskar dig. Jag har funnit en livslång kärlek, glädje och vänskap. Det finns ingen så godhjärtad och omtänksam med ett sånt lugn som dig. Jag älskar dig mer än ord kan beskriva, nu och för alltid.